Här har ni en ekorre. Den är väldigt snabb så det är väldigt svårt att filma. Svansen ser väldigt lång ut på den. Här får jag en ganska bra bild. Nej, där håller jag väl inte. Sen så blir det sådana uppifrån vinkel tyvärr. Ja, här tittar den upp lite. I slutet av augusti i alla fall. Det blir september som är en vacker månad. Men det är länge som man ser ekorren nu faktiskt i alla fall. Här har jag den.